En bra sak att tänka på nu när vi håller på att gå mot sommartid och det blir varmt, kanske då torrt i skog och mark. Tänk så här att och vid ett helt sånt där träd kan man göra troligtvis flera tusen tändstickor. Men av en enda tändsticka så skulle en hel skog kunna brinna ner. En gång så delade jag på en tändsticka i två bitar då. Så jag lyckades använda samma tändsticka två gånger faktiskt. Men tänk så att av ett sånt där träd så går det många tändstickor. Men av en tändsticka så kan många, många träd brinna ner då liksom. Även glasbitar i naturen är farligt. Om det ligger glasflaskor ute i naturen och sånt där så kan man ju ta med sig dem och så. Och det är också väldigt farligt att slänga cigarettfimpar omkring sig. Men när det är i gräsmarker och sånt där. Så att det finns lite bra tips att tänka på sådär. Även förstoringsglas kan vara farliga och sådär. Jag har sett ganska mycket sådär. Så att det är inte så särskilt trevligt om en skog skulle börja brinna och sådär. Det kan vara väldigt svårsläckt och så. Och väldigt farligt. Och som sagt var rädda om er. I covid-19-tider. Var rädda om naturen och ta gärna med skräp hem om man är ute och grillar korv eller sådär så kan man kan komma ihåg det och ta med sig en kasse eller säck och om man då får sån där emballage över sig vid dem så kan man bara stoppa det i en sån där säck och ta med sig den hem. Som allt som blir över och det kan vara sån här om man då grillar frukt och haft sån här fruktnät och sånt där man kan ta med sig det hem och liksom PET-flaskor kan man panta och burkar kan man panta och sådär så att man kan hålla fint i naturen och sådär. Det är väldigt positivt tycker jag. Och jag tror att vi är nog många som tycker att det är en bra idé att vi är rädda om naturen och den här allemansrätten. Det är en stor förmån vi har. Jag tycker vad fint det är i Dalarna, bland annat Dalarna. Men liksom också många andra ställen. Här finns mycket skog och mark och många fina grusvägar och många fina fiskevatten och sånt här. Så ha det bästa allihopa, ha det riktigt bra. Tro på själva och sköt om varandra. Och ha så trevligt som möjligt. Ha det bra. Hej då.